får du jävla börja åka. Redigt nu. Nu försöker vi på denna. Ta 250 vänster 4 minus. Inte ett släpp den vill jag ha. Kom igen nu! 10 där. 5, 4, 3, 2, 1. Tja! Start 150. Vänster 4 minus 120. Vänster 4 minus 120. Sen har du höger 3 minus och vi krön. Höger 3 minus och vi krön 40. Och vänster 4 vi krön till en höger 5 plus. Vänster 4 till en höger 5 plus. Till en vänster 4 över 2 små lyft 50. Och du din jävels hora. Så här bra. Ja, lyft till vänta här nu. Ja, höger 3 här. 30 och vänster 4. Vänster 4 till en höger 3 över litet krön till en vänster 3. Öppna och ny för något. Vänster 3 öppna och ny på något sten inne. Till en höger 3 minus en. Till en höger 3 minus sten inne. Till en vänster 3 plus till höger 3 minus över krön 60. Vänster 3 minus över krön 40. Vänster 3 minus över krön 40. Vänster 2 plus. Vänster 2 plus här nere. Till en höger 3 2 minus över krön. Här. Till en vänster 3 30. Till en vänster 3 30. Till har det höger 2 minus över krön. Till en vänster 4 över litet krön. Vänster 4 över litet krön. Till en höger 3 minus 50. Höger 2 plus över krön 80. Höger 2 plus över krön 80. Sen har du höger 4. Eller höger 3 öppna till krön. Öppna till krön 60. Vänster 4 250. Höger 3 öppna. Så har du vänster 4 250. Lyft, tjena vad fränt det var. Sen har du höger 4 plus 60. Vänster 5 över krön 30. Igen. Vänster 5 över krön 30. Vänster 5 minus över lyft 80. Krön i vänster 3 plus. Krön i vänster 3 plus 50. Höger 4 extra lång 40. Höger 4 extra lång 40. Vänster 3 minus 80. Sen har du höger 2 minus 30. Vänster 3 plus här. Höger 2 minus 30 och vänster 2 plus 50. Vänster 2 plus 50. Sen har du höger 4 vid krön, öppnar över krön 80. Höger 4 öppnar vid krön halvlång med. Sen har du vänster 5 halvlång över krön, nype 4, 50. Nype 4, 50. Sen har du en höger 5 plus över krön 80. Nype 4 här. Sen har du en höger 5 plus över krön 80. Krön till vänster 4, öppna över krön 20. Pass öppen höger 1 i vägskäl. Här, öppen höger 1. 250. Nu jävla åker vi bra nu. Då har du vänster 5 plus över krön 40 och höger 4 minus 40. Höger 4 minus 40. Litet krön 100. Litet krön 100 här. Sen har du höger 4 minus 30. Då har du vänster 4 över krön på minus 40. Sen har du 50 krön, litet krön i vänster 4. Här, lite vänster 4. Vänster 4 plus 40. Vänster 4 plus. Sen har du höger 4 minus halvgången över krön 50. Sen har du vänster 5 plus över krön. Bra nu! Vänster 5 plus över krön 30. Vänster 6 över krön 50. Sen har du vänster 5 plus över krön 40. Sen har du vänster 3 plus 150. Vänster 3 plus, ja. Åh! Lyft till höger 3 plus 50. Höger 3 plus 50. Åh! Sen har du höger 5 40. Sen har du vänster 3 50. Här. Lyft till höger 3 plus halv lång. Lyft till höger 3 plus halv lång 50. Vänster 5 minus över krön. Vänster 5 minus över krön 100 här. Sen har du höger 4 minus till en vänster 4 minus 60. Sen har du vänster 4 över krön 40 och sen har du höger 4 minus över litet krön. Vänster 4 sen höger 4 minus över litet krön 30. Sen har du vänster 3 plus 30. Sen har du höger 5 över litet krön. Nyper 3 plus. Nyper 3 plus över krön denna 40. Krön 30 och höger 4 plus över krön. Bra! Och höger 4 plus över litet krön till krön. Vänster 4 öppnar över krön 60. Och sen har du vänster 3 plus över krön 60 här. Sen har du H0 höger i vägskäl. Där uppe, där kommer vänster 3 plus över krön och H0 höger i vägskäl. Kant, dike, ytter. Dike, ytter på denna. Ta tvåan då. Sen
Har du... Ja. Vänster... Höger fyra nypet. Höger fyra nypet två här, vänta. Vänster fyra så vi kör ner till en höger fyra nypet två minus. Jag kliv på för fan. Höger fyra nypet två plus här. 80. Krön 30. Så har du vänster 340. Så har du höger 3 minus över krön till krön 60. Så har du höger 3 minus över krön till krön 60 och vänster 3 plus. Här 40 krön 60 höger 3 till vänster 3 minus halv gånger vid litet krön 60. Vänster 3 minus halv gånger krön här. Så har du vänster 4 vid litet krön till kort höger 4. 40 höger 4 nyper 2 nyper 2. Här nyper 2 förlåt. 40 höger 3 minus här. 40. Så har du vänster 4 plus över krön nyper 3 till en höger 3 minus över krön till vänster 4 40 och sen har du vänster 4 för höger 4 i vänster 5 till en höger 5 minus över litet krön 40 och vänster 4 minus till pass höger 5 minus i vänster 4 i höger 1 i vägskäl. I höger 1 i vägskäl här. Oh. Håll tvåan, håll tvåan. Sen har du vänster 3 plus 50 och krön till höger 2 plus halvlång till vänster 2 plus sten inne. Öppna 50. Vänster 2 plus här framme. Öppna 50. Sen har du vänster 3 plus över, vänster 2 plus över krön 80. Lyft och litet krön till krön höger 3 plus. Ja, det var bra. Vad är det jävla för fan? Jag har du höger 3 plus över krön. Pass. Lyft 20 och höger 4 nyper 2. Här. Nyper 2 måste den här göra då. 30 och sen har du öppen vänster 1 vid lada. Ja, fan. Inte en jävla växel har jag. Hittar ingenting. Där. Öppen vänster 1 vid lada. I höger 5 över kran. Till en vänster 5 minus över kran. Ja. Och sen höger, vänster, ja, höger 4 till en vänster 4. Nyper 2 minus. Ja. Nyper 2 minus. 60. Och höger 2 halv lång. Lugnt. Lägger lugnt. Och sen vänster, höger 2 minus halvan till krön i vänster 2. Här åk på. Höger 2 minus halvan till krön i vänster 2. 30. Vänster höger 4 plus. Nu vet ni fan vad jag är Anton. Ja, här kan, höger 2 minus halvan här. Till krön i vänster 2. Ja, det är rätt. Måste det vara. Vägskäl. Vänster. Vänster. Vägskäl. Ja, vänta. Jag ska försöka hitta. Tria kanske. Tvåa. Ja, bäst på lucka är tomma. 100, ja jag vet fan vad jag är nu. Här uppe kan det vara något. Höger 2 minus över krön. Ja, jag vet fan vad jag är. Nu är det långt som fan här ju. Ja. 450. Nej, kör onotat. Jag är inte med. Var med på onotat då. Ja. Skit, bara lägg ner. Ja, det är vänster här fram och ta. Lucka som fan. Det är höger lugnt höger, höger 4. Och sen bara kliv på höger 3 minus här. Och sen är det ett par smål här. Jag tror det är vänster här. Bra, och sen höger runt, öppen höger 1. Bra, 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 bra. Ah, jävla dåligt Anton, förlåt skit med det. Skit i det. Ah, med. Ja.